Vi ska nu ta och titta på hur du kan lägga ett ärende om du får ett fel eller ett problem med din dator. Det kan vara garantiärende eller försäkringsärende eller något annat. Då får du lägga ett sådant ärende i ett program som heter Lina. Och det når du via webben, så därför så ska vi starta en webbläsare. Vi tar Firefox här. Och så här uppe så skriver vi tre stycken w.linadmin.se. Då hamnar vi här och jag kommer till att använda en testelev. Testelev 1. Du har ditt first class namn. Heter du Adam så har du ADA och sen några siffror. Och du har lösen 1, 2, 3, 4, 5. Det klickar jag väck detta. Jag har då kommit in i den här demo eleven. Och jag tycker du ska ta och starta med att byta lösen. Och ditt nuvarande var då 1, 2, 3, 4, 5. Och så tar du och lägger ett annat lösen då. Och så ändra. Okej. Det gick inte att lura här. Så då. Du ska ta och göra några inställningar här. Ska vi se vad vi har det där. Mina inställningar. För att kunna få ett mail eller ett sms när din dator är klar så behöver jag programmet din e-postadress eller och ditt telefonnummer, mobiltelefonnummer. Så ta och fyll i det här. Jag gör inte det nu, men du gör det när du är inne. När du då ska lägga ett ärende så går du upp här till nytt. Och är det så att det är en funktionsfel på din dator som omfattas av garanti så ska du naturligtvis välja ett garantiärende. Och då får du fylla i en rubrik och tala om vad det gäller. Jag skriver ingenting här, men det är där du ska fylla i. Är det ett försäkringsärende så får du naturligtvis välja det här. Och har den blivit stulen så är det ju där. Och försäkringsärende måste alltid innehålla var skadan skedde och där den, när det hände. Och en redogörelse över vad det är som har hänt. Och lämnar du inte de upplysningarna så kommer ju inte ärendet vidare. Jag fyller inte in någonting här utan nu har du sett hur du kommer dit. Och då väljer du naturligtvis att spara och så skickas det här då iväg som ett ärende och jag kommer få det till mig och behandla det vidare. Och sen när du är klar så tar du och loggar ut. Så.